Välkommen till Combo News. Storbranden i Skede utanför Vetlanda rubriceras nu som mordbrand sedan polisen påbörjat sina undersökningar. Ingen person är ännu misstänkt, men polisen jobbar med att utreda fallet. Det var natten mellan söndag och måndag som två fastigheter på en gård i Skede brann ner. Polisen i Jönköpings län berättar vidare. Det är ju som sagt en rubricering som mordbrand, men det är ju för att vi ska kunna spärra av och så vidare. Men det tekniker kan möjligtvis ha varit på plats, men det tar ju tur innan det är valda. Så ska de ju skicka in och dokumentera och greja lite innan, så vi har inget nytta. De två husen som brunnit upp på gården ligger inte intill varandra, utan det skiljer minst 30 meter mellan husen. Vilket höjer misstanken om att branden är anlagd. Räddningstjänsten har inte sett några bevis på platsen som tyder på att det är en mordbrand. Sådana indikationer eller sånt bevis eller sånt har ju i alla fall inte vi upptäckt, att man alltså på det viset kan säga.